Allting kan gå i tu, men mitt hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän, så är du kanske det. Ålande, det var bra. Tackar, tackar. Ja, jag är lite grann i branschen, vet du, håller på med ett program som heter Vem vill bli ingenjör? Vem vill bli ingenjör? Ja, precis. Okay. Men det ska jag titta efter, vad roligt. Ja, ja, det har inte börjat sändas än, men det kommer. Mm. Okej. Okay. Mm. Hallå. Hallå. Har du sett, hej, hej, har du sett Bosse och Anna? Nej, det har jag inte. Jag behöver sitta ner lite. Ja, ja, men här har vi en sol. Så, är det bra så? Ja, tack. Nå, det här är Märta, Lennart. Hej, hej. Hej, hej, Lennart. Ulla, ja, ja. Anders. Ja. Ja, ni är lika, säger jag. Vi? Nej, tycker jag inte. Alltså, hon gör den här. Det där är inte min mamma. Det är hans flickvän. Då gillar du äldre kvinnor. Förlåt. Ja. Ja, är du i tv-branschen också? Också i tv-branschen? Ja, Anders gör ju program här, säger han. Ja, så gör han det. Så du är i tv-branschen? Nej, jag är inte i tv-branschen. Sist jag kollade var väl du sjukpensionär, eller? Du, Lennart. Ja, innan det så var han uppfinnare. Och uppfann den ena geniala saken efter den andra. Du snackar inte skit. Vet du vad han kallas för? Konferensknullaren.